In today's episode of Railers Play, ageism. Ageism costs Swedish society billions. How well is Sweden tackling ageism compared to the Nordics? What good advice is there for job seekers of all ages? Stick around for this interview to learn more. Hej på er, varmt välkomna till Railers Play. Hörrni, hur ska ett bolag idag på riktigt sudda ut ålderstänket och istället fokusera på den lönsamhet som olika åldrar och erfarenhet faktiskt ger? Ja, är det någon som kan svara på denna svåra och väldigt avgörande fråga så är det nog John Mellqvist, generalsekreterare på Pluskommissionen. Varmt välkommen hit, John. Tack så mycket. Kul att du ville vara med i Railers Play. Vi har träffats för länge sedan i olika andra sammanhang och jag tror det var 5-6 år sedan när du har pratat om ålderism ganska länge nu och det känns som att det har blivit mer och mer momentum, att den frågan tas mer och mer på allvar. Är det din känsla också? Ja, men det skulle jag säga faktiskt. Ja. Eller det kan jag säga att det är ett momentum just nu där frågan blir viktigare och upplevs viktigare inte minst av företag och det också skulle jag säga att den har blivit mer opportun så att det är liksom mer tacksamt att driva den. Det är mer belönande och det gör ju att fler ger sig in i leken, vilket är väldigt bra. Du, berättar vem är John Mellqvist? Jag är kommunikationsrådgivare som har en lång bakgrund i kommunikationsvärlden kan man säga i olika roller. Men sen så sedan 10 år tillbaka så har jag bestämde mig för att driva åldersfrågor på riktigt och har gjort det på olika sätt. Jag har suttit i regeringsdelegation, jag har skrivit bok, jag har föreläser väldigt mycket och nu är jag generalsekreterare för Pluskommissionen som ju är en organisation som driver just åldersfrågan i arbetslivet. Men du, vad var det som fick dig att engagera dig just i åldersfrågan? Var det någon specifik sak eller var det rent allmänt? Eller kan du peka på någonting sådär som var avgörande? Ja, men jag kommer från en väldigt åldersblandad miljö. Både familjemässigt, vi har en ganska stora åldersskillnad i familjen. Och jag har funderat mycket över åldersskillnaders betydelse faktiskt sedan jag var liten därav. Men sen i vuxen ålder så har jag funderat ännu mer på det. Kanske lite mer på djupet. Och funderat över hur kan det komma sig att när vi nu ska leva så länge som vi förutspås göra och som vi faktiskt gör. Och friskare liv och så vidare. Hur kommer det sig att vi är så ängsliga när det gäller just övre ålder och vid en viss tidpunkt så börjar vi så att säga bli rädda för att åldras och hur kommer det sig? Och jag har ju insett så att säga både riskerna och kostnaderna och liksom det dåliga med det så att säga. Så därför så kände jag att det var viktigt att liksom driva opinion i frågan. Så kan man säga. Och det har du onekligen lyckats med. Men du, Pluskommissionen då, generalsekreterare är du för den. Vad är det och vad gör ni? Ja, men det är ett initiativ som jag är också rådgivare på kommunikationsbyrån Kreab. Så där vi har tillsammans med Skandia sjösatt ett initiativ som Pluskommissionen då, vars syfte är att möjliggöra ett längre och rörligare arbetsliv för fler av alla de som vill och kan, för de blir fler. Så att vi helt enkelt får igång dynamiken i arbetslivet så att fler, för det är ju ett faktum att fler vill fortsätta. Och fler behöver kunna fortsätta och fler behöver också kunna byta jobb längre upp i åldrarna. Så det är opinionsbildning kan man säga ni pysslar med? Ja, opinionsbildning och kunskapsdelning ska jag säga. Eller samla in kunskap och distribuera den så att vi blir helt enkelt kunnigare på området. Så att fler blir kunnigare. Så då kan vi så att säga då kommer vi flytta nålen också. Och en sån här konkret grej, vilket jag tror är väldigt viktigt att vara i de här frågorna så konkret man nu kan vara, det är att ni har tagit fram ett index. Stämmer. Berätta. Jo, vi tittade på, den här frågan kan man ju titta på från väldigt många olika håll då. Men vi valde att göra ett häv när det gäller 60-plussare därför att det är en ålder då både samhälle och arbetsgivare och överhuvudtaget arbetsmarknadens olika parter på något sätt ofta räknar ut människor i förtid. Så att säga. Att man utgår från att man är liksom på väg ut ur arbetslivet. Men faktum är ju istället att allt fler ser det som en ny tid i livet där man gör nya saker. Så det är en väldigt formativ tidpunkt i arbetslivet. Och det här ville vi belysa och sätta fokus på attityderna från 2 håll. Så att vad indexet gör är att vi mäter attityderna från arbetsgivare och från allmänheten till just 60-plussare. För att se hur rör de sig i takt med de förändringar som vi nu
ser behöver ske och som faktiskt kommer att ske, för det oss i rätt riktning så att säga. Men är det då en siffra eller något man får på det här? Ja, exakt. Index är ju graderat till 100 och sen så får man liksom en siffra för arbetsgivare och en siffra för allmänhet. Och det intressanta är ju att vad vi kunde se då från år 1 när vi gjorde det här då tidigare i år, det var att arbetsgivare är på pappret i alla fall mer positiva till 60-plussare än vad allmänhetens bild är så att säga. Och det kan ju låta väldigt bra, men det kan ju också betyda att man inte riktigt lever som man lär, eftersom mångas uppfattning är ju att, så att säga, attityderna är ganska tuffa och inte så tillåtande när det gäller just, inte minst vid nyrekrytering så har ju många 60-plussare väldigt svårt. Men du för mig in på nästa fråga då, alltså vad ålderismfrågan står i Sverige idag? Jag skulle säga att vi har rört oss de senaste de åren som jag har varit igång, ungefär 10 år, så kan man säga att vi har tagit oss ganska mycket från att liksom en marginalfråga som åldersdiskriminering som ju är väldigt viktig och väldigt så att säga dyrbar eller kostsam ska jag säga, men också så att säga ganska sällsynt. Alltså det åldersdiskriminerade fall är väldigt få som är utdömda. Däremot så ålderism som sådant har ju blivit mycket mer uppmärksammat. Det vill säga fördomarna som leder till diskrimineringen. Och det är det som det är den stora förflyttningen. Det är ju liksom att allt fler vet vad ålderism handlar om, vad det kostar. Vi har ju till exempel räknat ut att ålderism kostar 70 miljarder årligen för Sverige bara i så att säga BNP-påverkan. Oj, det är ju en rejäl summa. Ja, det är hela rättssystemet i storleksordning. Herregud. Men alltså om man då tittar, hur står sig Sverige internationellt då? Om det går till, alltså... I vår egen forskningsrapport som heter Fler seniorer på arbetsmarknaden som kom för ett knappt år sedan, så där kunde vi se att bara man jämför de nordiska länderna så är sannolikheten för att en arbetslös 55-74-åring ska hitta ett nytt jobb, den är dubbelt så hög i ett land som Danmark jämfört med Sverige. Det är lättare att hitta ett nytt jobb som runt 60 än vad det är i Sverige. I Danmark än vad det är i Sverige. Det går fortare på kvartalsbasis. Det är som man mäter det så att säga. Man tittar på hur snabbt det går. Och där kan man säga även Norge har nästan dubbelt så hög sannolikhet när det gäller just en arbetslös senior att hitta ett nytt jobb. Så i Norden då kan man säga så ligger vi inte direkt bra till. Så är vi tyvärr sämst ut faktiskt. Intressant. Men kan du lyfta ett par, 3 länder som har gjort bra saker för att bekämpa ålderism? Du behöver inte ge helhetsbilden, men liksom bara ge ett par, 3 länder så där som du tycker de här gör bra grejer. Ja, men jag tycker det är intressant till exempel att länder som Japan som har världens äldsta demografi, de har ju infört ålderism på skolschemat. Där experimenterar man med det. Det har man även testat i USA nu och där man har också ett annat system än vad vi har på många sätt, men där man inser skadeverkningarna och sådär. Så redan från tidig ålder att man liksom talar om vad det är för någonting, vad det leder till, minska fördomar och klyftor mellan generationer på olika sätt. Det är väldigt klokt. Japan och USA och sen så även en del nordiska länder då. Ja, sen Danmark är intressant för där införde man ju 2022 så införde man ju man lagstiftade mot att fråga om ålder vid rekrytering till exempel. Så där har man liksom i USA har haft länge så har man då infört en lag som säger att du får inte ställa frågan ens hur gammal hon är. Och det kan man ju... Rör vi oss mot det i Sverige också? Jag skulle inte säga att jag är säker på att det leder till färre diskriminerande fall, men det skärper tonen i frågan och liksom inskärper vad som är viktigt och vad från samhällets sida. Och det har en poäng. Men jag är oklar, eller sagt det är oklart om det är exakt vad det leder till. Går det att säga att det finns en ungefärlig ålder, i alla fall när vi pratar om äldre så att säga, när ålderismen kan börja kicka in så att säga? Precis. Man kan säga att man kan ju se i undersökningar också att redan från 40 års ålder så minskar ju så att säga återkopplingen från arbetsgivare när man söker jobb som inte kräver speciella kvalifikationer utan som bara är liksom ganska allmänt beskrivna jobb så att säga. Där ser man att redan vid 40 så minskar sannolikheten att få svar. Och vid 60 så är den nära 0 på ett vanligt inskickat. Så har det sett ut under flera år. Jag tror att det här kommer naturligtvis förbättras i takt med att vi
inte har något annat att tillgå än äldre människor. Alltså det blir svårare att hitta människor helt enkelt. Det föds för lite i Sverige, det brukar man ju säga. Vi måste ha arbetskraft så att säga. Och sen ska jag säga att vid 50 så kunde vi se att vid 50 så anser hela svenska folket att det går en väldigt tydlig gräns där det blir betydligt svårare att få jobb. Så att det finns liksom psykologiska gränser och så finns det liksom faktiska uppmätta åldrar där man ser att det händer saker. Men du, nu har vi koncentrerat oss på äldre. Ålder är ju bara en siffra, som man brukar säga. Men det finns ju även, alltså det gäller ju även yngre ålderism, eller hur? Absolut. Både direkt och indirekt ska jag säga. Alltså skapar du så att säga motsättningar mellan åldrar eller på något sätt en osäkerhet att liksom äldre blir osäkra på sin position och de yngre på sin, så blir det ju att båda bevakar sina... Det blir en lägermentalitet liksom lite grann. Och det gör ju att äldre sitter på viktig kunskap, delar inte med sig den därför det blir en konkurrensfördel så att säga. Och yngre sitter ju också på ny kunskap som de inte delar med sig av. Dels kanske strategiskt så att säga, men också faktiskt därför att de inte möts ofta. Så att blandar man teamen så får man just den här liksom... blandningen också av kompetenser som är otroligt viktigt för att förlänga både äldres och yngres karriärer. Som då också blir, det brukar vi säga i konsultbranschen som Railers tillhör, alltså blandade team oavsett om det är ålder eller könstillhörighet eller etnisk bakgrund och så vidare. De teamen blir alltid lönsammare. Ja, men det visar ju många studier också att det är så. Sen det är väldigt såklart situationsberoende och så vidare. Ytterst kommer det ner till vilka kompetenser man mixar och sådär. Men det ska aldrig vara ett hinder att en sån så att säga, omständighet ska aldrig vara ett hinder. Utan det är bara ett faktum. Vad kul att du tittar på Railers Play. Blev väldigt glad för det. Och ett sätt för dig att hålla dig uppdaterad när nya avsnitt kommer, det är att prenumerera. Gå in och prenumerera här. Och kommentera gärna också. Och sprid intervjun till dina kompisar så blir vi ännu gladare. Förresten, visste du att vi också finns som podcast? Och då heter vi Nytänkarna. Kan vara bra att veta. Nu ska du få gå tillbaka till intervjun. Men John, då har vi liksom målat en bild här nu kan man säga under några minuter då. Men många bolags huvudverk är just det som du säger. Alltså hur ska man utnyttja äldre och yngre och få det att bli en gemensam motor? Hur långt har du kommit i det svaret så att säga? Nej, men jag tror att eftersom vi inte naturligt blandar oss så gärna som många av oss vill, så måste vi från ledarskapshåll så att säga utsätta olika åldrar för varandra lite oftare. Det vill säga att man kan ju se arbetsplatsen som faktiskt som en experimentverkstad om man så vill, där man just gör det. Att man sätter ihop team som har de här blandningarna som man normalt inte kanske får i det vanliga livet när man är ledig så att säga. Så på det sättet så skapar man en band och en gemenskap och en större förståelse, inte minst. Därför att de insikter som kommer när man väl får göra det, de tar man ju med sig sen när man går vidare till andra arbetsplatser eller man pratar med andra människor. Så chefer och HR-avdelningar idag måste mer aktivt leda och sätta ihop blandade team. Absolut, det är otroligt viktigt att man har det och det är det som vi pratar om en åldersstrategi. Som vi också kunde se i vår undersökning, vårt index, att 9 av 10 värderar äldres erfarenheter och kompetens när man frågar arbetsgivare. Men bara 1 av 4 arbetsgivare har strategi för att rekrytera och behålla äldre personer. Så att just det att man inte riktigt lever som man lär är otroligt... det är viktigt att ändra på det helt enkelt. De senaste åren så har vi sett att massor av bolag då har tillsatt hållbarhetschefer. Det har varit jättestort fokus på grön omställning och hållbarhet och så vidare. Ser du att bolag går lite åt samma håll vad det gäller åldersfrågan? Att det finns någon som är ansvarig för detta på något sätt? Eller att man på något sätt tar mer konkreta steg i det här? Absolut. Jag medverkade i 2 internationella, både i Forbes och i Quartz, 2 internationella publikationer som har skrivit om Chief Longevity Officers. Det vill säga en ny position i företagen, en ny roll om man så vill, som har ett uttalat liksom långlevnadsåldersperspektiv i sin roll. Det vill säga att man tar liksom
när vi lever längre och lever annorlunda och friskare liv och liksom behöver arbeta längre och så vidare, så förändrar det inte bara för de som är äldre, utan det förändrar hela organisationens förutsättningar. Och då måste man ha en roll åtminstone i början när vi börjar vänja oss vid det här, som har ett ansvar för att se till att människor kan röra sig på ett bra sätt karriärmässigt, att man kan byta roller och att man inte minst tar tillvara hälsopotentialen. Ser vi det i Sverige också, den rörelsen? Ja, det börjar vi se. Och, vi har kanske inte fått vår första Chief Longevity Officer än på riktigt, men vi har börjat umgås med tanken och även på HR-nivå så märker man att ålder har kommit in mycket mer som en tydlig fråga i arbetet hos många, ska jag säga. Och sen är det alltid det här med att man tar in det en sak, sen när man ska börja arbeta med den så tar det lite tid. Men vi är där att många nu har insett att det här är en viktig framtidsfråga. Men det är ju som det jag pysslar med, bland annat learning till exempel, och inspirationsfrågor och så vidare. Det är också en sån här, man ser mer och mer, men det handlar också som ledare att ta tag i det och våga satsa på det. Absolut, det är också ett skifte att gå från bara utbildning till lärande, alltså och att man ser till det här livslånga lärandet och så vidare, att man tar tillvara på det. Det kunde vi också se i en ny Orvesto-studie för övrigt, att 94% av 65-åringarna, 94% tycker att livslångt lärande är viktigt. Så att, just det här att liksom lära sig hela livet och inte bara i början av livet eller kanske till och med medan man jobbar. Den insikten kommer nu till allt fler. Ja, bra. Men du, jag tänker då, efter corona så var det ju så, då såg man ju att många företag försökte bli konkurrenskraftiga genom att säga att okej, du behöver inte vara på plats mer än 2 dagar i veckan eller vad det kan vara. Sen ser man att en del nu börjar strama åt det där igen och så vidare. Men tror du att arbetsplatserna och arbetsgivarna kommer att konkurrera om, när vi pratar om ålderismfrågan, alltså ålders på andra sätt, att arbetsplatsen blir, att man använder den som någon slags spelbricka också även där? Jag sa faktiskt i en intervju i Almedalen för 2019, så sa jag att företag kommer börja profilera sig, eller jag tror till och med att jag sa att företag redan nu börjar profilera sig inom ålderism. Det vill säga att det blir en profilfråga hur man förhåller sig till den. Och det börjar man se nu, tycker jag, betydligt mer av. Det vill säga att man utgår från att det här är en fråga som väcker engagemang och som många människor går och oroas över och tänker på. Och därför så blir det otroligt viktigt för företaget att ha ett tydligt förhållningssätt till det. Så att man liksom känner att det är viktigt att man som arbetsgivare visar var man står. Så att för att vi står inför kompetensförsörjnings stora behov, där många uttrycker det som brist dessutom. Hur ska man då få in människor till företag som knackar på dörren? Då måste man också tala om, givet hur utvecklingen har sett ut med ålderism, så måste man också tala om att hos oss så kan det vara, här är en säker plats, så att säga. Och vad skulle då kunna så säker man kan vara. Ja, men vad skulle kunna vara ett S i rockärmen då, kommunicera? Men formulera sig. Det vill säga att man talar om att hos oss alla åldrar är välkomna. Hos oss har vi ingen talang är inte kopplat till ålder, utan det har att göra med den naturliga fallenheten. Och, vi har, så här ser vår åldersblandning ut. Att man är i bild inte minst, för bild är otroligt subtilt viktigt. Att man visar i bildmaterial att man har både äldre och yngre personer som syns, gärna tillsammans. Så att man får en känsla för kulturen, hur den ser ut på just det här bolaget. Då kan jag känna att det här är en plats, det här är värt att investera i mitt engagemang, att ens söka. För där är vi nu på många sätt, det här man pratar om avskräckt arbetskraft, att väldigt många som inte ens söker jobben som finns, därför att man helt enkelt utgår ifrån att man inte kommer få jobbet. Så att vi måste ändra på det, och vi har saker på gång där på Pluskommissionen just kring det där, signaler som hur ska man arbeta med sin kommunikation för att som arbetsgivare nå ut och så att säga förändra den här avskräckta attityden som finns. Jag tänker, idag har vi en hög arbetslöshet i Sverige. Och det är många, det finns både långtidsarbetslösa och de som har varit arbetslösa en kortare tid och så. Sen när det väl börjar vända ordentligt på julen igen, finns ju såklart risken att många hamnar i långtidsarbetslöshet eller fortsätter vara i den, så att säga. Ser man där också åldern spela? Absolut. Det är större risk att hamna i långtidsarbetslöshet om man är äldre. Det vet man ju från studier. Och
Det är ju otroligt viktigt att man kan, för det kan ju handla om sjukdom, så man kan vara tvungen, eller att du har varit så att säga, tagit hand om familjen under en period, att då kunna komma tillbaka igen, trots att det gått ett antal år, är otroligt viktigt. Så att vi måste vänja oss vid det här att vi måste ha flera, både avfarter och påfarter in på arbetsmarknaden för att, så att säga, det ska bli långsiktigt hållbart. Så att, det finns mycket att göra kring det där. Du, sista frågan, den är uppdelad i 2. Du ska få ge ett kort råd både till en 30-åring och en 60-åring hur de ska tänka idag i de här frågorna. Om vi börjar med 30-åringen. Då ska jag säga att i den fasen i livet, då bygger man sig stark. Det vill säga, du bygger din profil stark, du bygger din professionella profil stark och din CV och så vidare. Det vill säga att allting du kan lägga till och som du kan, så att säga, förmedla en bild av att du är en ansvarstagande person, att du har liksom haft roller som, så att säga, stärker din profil genom att de blir flera, så att säga. Att du lägger på saker. Det är bra, så att säga. När man är i den fasen i arbetslivet. Och när du kommer till 60-åringen så är det egentligen tvärtom. Då ska du tänka, då redigerar du stark istället. Det vill säga, då har du byggt på så mycket så att det börjar liksom tynga snarare. När du presenterar dig för en arbetsgivare så kan man få känslan av att du gjort för mycket. Där handlar det lite grann om att kill your darlings, och att komprimera, paketera om och så att du sätter bilden, fokusera på det du vill göra framåt och de senaste kanske 3, 4, 5 åren. Så CV:t behöver inte vara sedan 70-talet och uppåt? Nej, jag skulle säga att det är negativt tyvärr. Okay. Tyvärr, med den erfarenhetssyn vi har idag, så kan inte arbetsgivare riktigt läsa av det där och se det som positivt. Ofta är de som rekryterar dessutom betydligt yngre. Och det är lätt att man, så att säga, inte riktigt... Alltså man läser av det på fel sätt helt enkelt. Intressant. Så bygg upp... Nu pratar jag bara kommunikation, vill jag vara tydlig med. Men en 30-åring ska tänka, bygg ditt CV, skapa dig olika kompetenser, bygg dig stark. Medan när du är i 60 år, då ska du sålla bort grejer ur ditt CV. Redigera det stark. Bra, okej. Du, var trevligt att träffa dig, John. Och imponerande med ditt driv i den här frågan, för det kommer sannolikt fortsätta behövas. Och också intressant, tycker jag, att ta med mig att Sverige faktiskt ligger efter länder som både Norge och Danmark i vissa avseenden i den här åldersfrågan, ålderismen som vi pratar om. Så där behöver vi steppa upp helt enkelt, och då har vi John här som gör otroligt fina saker. Kul att ni tittar på Railers Play. Glöm inte att vi också finns som podd. Då heter vi Nytänkarna och finns på Spotify. Hoppas vi ses snart igen med en ny intervju. Hej då!